Sådär. Nu befinner jag mig här med Pia som är chefen här på Campushallen. Som numera är ett företag, eller hur? Jag kan berätta mer om det. Ja. Vi kommer ju återvända till just där Campushallen och dess historia. Vi börjar med första frågan här. Var skulle du klassa Campushallen? Som en idrottsanläggning, hälsoanläggning eller friskvårdsanläggning eller idrottsanläggning? Träningsanläggning med. Av de du nu säger så skulle jag klassa som en träningsanläggning. Vi jobbar ju med friskvård och förebyggande så att då väljer jag inte hälsa. Hur länge har du arbetat här på Campushallen? 8 år och några månader. Så jag började i augusti 2010. Och då var du chef redan då, eller? Ja, jag har bara haft den här rollen. Ja. Och hur var det? Alltså hur blev det så att du blev chef? Var det så att det var någon folklig, alltså de som inom Campushallen, medlemmarna valde dig, eller att du blev tillsatt av någon högre som ville ha Pia, du ska vara chef? Ja, den tidigare chefen flyttade till Göteborg och så upp sig. Och då gjorde man ju en kravprofil och man gjorde en annonsering. Och då var det en kompis som knackade mig på axeln och sa: det här finns det ett ledigt jobb för dig. Det här tror jag kan passa dig. Och då tittade jag på den kravprofilen och utifrån kravprofilen så passade jag jättebra. Det måste jag själv säga. Men jag hade aldrig varit här innan. Så att när jag blev inbjuden på anställningsintervju så var det den första gången jag besökte Campushallen. Så det var lite speciellt. Men det är ju en styrelse som har rekryteringsprocessen. Så det är inte alla medlemmarna som är med. Utan medlemmarna är istället med och väljer en styrelse på årsmötet och så. Så att de har rekryterat mig och anställningsavtal och så. Yes. Att leda en stor friskvårdsanläggning eller ett stort företag med stort utbud och trevliga anställda, är det alltid så lätt? Eller kan det finnas tuffa lägen där man måste ta tuffa beslut? Absolut. Men det tuffaste är nog att prioritera tiden och så. Det är ju nästan till dygnet runt öppet och året runt öppet. Så det är ju det som är mest spännande. Men jag skulle se den här anläggningen som en fabrik nästan. Det är en träningsfabrik. Det är liksom, det är ju en stordrift. Verkligen. Och rätt sal och rätt instruktör och rätt deltagare och rätt redskap och musik och, så det är mycket sånt där. Men absolut att det är tuffa beslut också. Mestadels är det roligt och vi samverkar även kring tuffare beslut. Att man planerar och sådär. Men absolut, det är ju oftast personalärenden som anses vara tuffast, så kan jag tycka. Men jag kan tycka att det har varit tufft att verka fram en hyresavtal till exempel till en ny anläggning som vi då, det som du insinuerade med det här med företag och så. Det har ju varit väldigt tufft. Alltså mycket arbete och fjärilar i magen och så. Vore det spännande och lite tråkigt? Ja, nej, bara roligt. Bara roligt. Men det är utmanande och det är ett stort ansvar och det är liksom många år och mycket pengar. Så kan man väl säga. Så då kan det bli, men det är ju fortfarande utmanande och roligt. Och ligger ju i det jag ska göra. Så det. Vi kommer ju alltid in på det här lite då och då i de här frågorna. Men Campushallen, är det verkligen en förening eller är det ett företag? Nej, men det är en förening. Det är en ideell studentidrottsförening som heter Linköping Studenters idrottsförening. Och den har funnits sedan 1966. Sen byggde man den här anläggningen 2000 och sen har den byggts på 2005-2006 och 2007 kom den här friidrottshallen och då flyttade man också entrén. Så då har man samma. Och sen har man ju valt att använda varumärket Campushallen. Men det är ju fortfarande en ideell förening som driver all verksamhet. Så alla medlemmarna blir medlemmar i den föreningen. Sen så har vi på ett årsmöte här nu i maj så frågade vi medlemmarna om vi kunde bolagisera en del av verksamheten. Och vad menar du med bolagisera? Innebär att göra bolag. Så det innebär att jag köpte ett företag som var tomt. Om du förstår. Bara för att få ett organisationsnummer. Och det var bara ett konstigt namn. Alltså det heter lagerbolag. Så det var verkligen ett företag som låg på en hylla och väntade på att bli sålt. Och sen har vi namnändrat det. Så nu heter det Campushallen Friskvårds AB.
Och det är fortfarande ingen verksamhet där i, så därför är vi inte ett företag. Vi äger ett företag och det var det företaget som skrev hyresavtal med Sankt Kors för att vi ska bli hyresgäst i den nya anläggningen i Överpark. Okej. Så lite förenklat här då. Jag har ju fina färger. Olika färger. Så här kan jag vara LSIF. Ja, det var det. Ja, absolut. Linköpingsförening. Ja. Och här är ni, organisationen. Ja. Det här är campushallen, själva skalet, byggnaden. Ja. Som är verksamhet. Ja. Och så köpte ni ett företag som hette typ Lagerbolag var det, men nu heter det Campushallen Friskvårds AB. Och så ändrar ni namn på det. Ja. Och så är det här som ni använder för att köpa in den nya anläggningen. Ja, fast vi ska köpa det. Det ska bara bli hyresgäst. Ja, men vi är absolut, och än så länge är det ingen verksamhet i den röda pennan. Men den röda pennan är helägt av den gröna, det vill säga föreningen. Så att alla medlemmar, så är det 100% som ägs det. Sen finns det inga privata ägare eller någonting sånt där. Men skalet Campushallen finns ju här. Och sen finns det ju även, vi får ta den blå då. Och det är ju att det är Akademiska Hus som äger friidrottshallen. Okay. Så skalet här, eftersom du valde att säga skalet, men Campushallen är ett varumärke för den verksamheten vi bedriver här. Men det finns ju dessutom en stiftelse. Så det är en stiftelse, Akademiska Hus, som är ägare av det fysiska anläggningen. Och det är 5000 kvadratmeter var. Men man går in genom samma entré och det kallas för Campushallen. Och alla medlemmarna är medlemmar i LSIF. Och det är årsavgift, alltså medlemsavgift på 50 kronor ska höjas till 100 sen. Och så äger man det där bolaget. Det där har du koll på, Samuel. Ja, jag har forskat lite. Jag har forskat lite, ja, det är bra. Vi har ju nämnt lite att det finns ett kommande projekt här, Campushallen. Eller inte här på Campushallen, men för LSIF-föreningen lite längre in i stan. Vill du nämna lite mer om det? Vad är det för något för projekt? Vi fick en fråga om vi var intresserade av att bli hyresgäst och vara med och påverka utformningen av en ny träningsanläggning. Och det blev ju givetvis en styrelsefråga och så. Men vi har ett styrelsedirektiv som säger expansion. Alltså att vi ska bli större och flera, både medlemmar och flera anläggningar. Och anledningen till det är bland annat att man tror att det därmed kan bli billigare. Eller i alla fall hålla låga priser mot studenter som är primär målgrupp. Och då vill man vara där studenter är. Så det är inte aktuellt att etablera sig i många olika stadsdelar där det inte är studenter. Men det här etableras ihop med Linköpings universitet och det kommer vara forskning och det kommer vara väldigt nära många studentbostäder. Så därför valde vi att tacka ja och vilja det. Sen var det ju någon typ av upphandlingsförfarande så att det var ju inte vi som valde, det var ju de som valde oss kan man säga. Och sen har vi under 1,5 års tid nu jobbat med utformningen av det där och definierat varje litet rum som ska vara i den där anläggningen. Så mellan 2,5 och 3,000 kvadratmeter, medan här idag är det ju 5,000 kvadratmeter exklusive friidrottshallen. Så det är ju mindre. Det kommer att vara mindre, men en fullstor bollhall och läktare. Men det kommer vara färre läktarplatser än vad det är här. För här har vi en motordriven läktare som tar 600-700 sittplatser. För det är ju såna här som inte är stjärtformade utan det är liksom, beroende på hur tajt du sitter om man säger. Så det är inte stolar. Ja, det är inte stolar liksom. Medan på nya Överpark, Campushallen 2 som du sa, så är det fast läktare. Så det innebär att det är, du tar aldrig bort den, du drar aldrig in den eller så. Och så kommer det vara friskvårdsverksamhet så det finns behandlingsrum. Och så kommer det att vara 2 olika gruppträningslokaler. Och så en fullstor bollhall. Och gym förstås. Om jag inte sa det. Kommer det vara någon slags utbyte av anställda och så eller? Ja, tanken är ju att det kommer att vara, framför om vi avvaktar lite anställda så tänker jag att det som är viktigt är att vår ambition är att sälja kombikort. Så att du kan träna på båda ställena. Det är då vi tror att det blir bäst för din egen. Så det kommer inte vara en kopia av den här anläggningen utan det kommer vara ett komplement. Så det kommer inte vara exakt samma utbud här. Så cykelsal till exempel kommer vi inte ha där. Så därför kommer vi fortsätta att erbjuda cykel här och så. Men vissa kanske populära pass finns på båda ställena. Kanske kår? Ja, kanske. Det har vi inte utvecklat kan jag säga. Det är 2021 ska det starta i januari. Så att det bygger hela 2019-2020. Det är jättelänge. Ja,
Då har till och med du tagit studenten. Ja, faktiskt. Vi går vidare. Ja. Varför var man nu komma till campushallen och 2021 komma till campushallen 2 och träna? Ja, jag skulle ju säga att det som gör oss unika är vår bredd. Att vi har så mycket att välja på och så generösa öppettider. Och sen att vi har en personal som håller så hög kvalitet. Och vi har ganska mycket kvalitetssäkringar runt om i verksamheten. Och att den är så välutbildad. Så du kan känna dig trygg i din träningssituation. Och uppstår det någonting så kan du också få en vidareutveckling. Så vi har från nybörjare. Och vi har till och med mindfulness-pass där du alltså inte ens byter om. Ja, bara jobbar med knoppen och återhämtning. Upp till att elitidrottare tränar här. Så i den bemärkelsen har vi högintensivt och lågintensivt och med och utan musik och så här. Så det är bredden jag skulle säga är unika. Och det som är väldigt specifikt är också bollsportsverksamheten där du har möjlighet att komma som ett pass. Inte bara, det finns ju andra aktörer i stan som har turneringar och det finns jättemånga fotbollsföreningar då du spelar i ett lag. Men det är inte någonting av det utan du kan komma som träning bara. Så ikväll kan jag spela basket och imorgon kan jag vara med på en timmes fotboll. Så det är det som är unikt. Så vem som helst kan komma utan att man är med i någon förening? Absolut. Utan du är med i LCIF så då har ju ditt träningskort på campushallen och det erbjuds ingen annanstans i Linköping. Och därför ska du komma och träna här. Men sen också huvudsyftet till varför du ska träna är för att du ska må bra. Ja. Och dina kognitiva förmågor, alltså minne och koncentration och bättre sömn förbättras ju av. Och då ska det vara pulshöjande aktiviteter också. Det är väl en halvtimme om dagen eller? Ja, det är det man rekommenderar. 3 gånger i veckan brukar man prata om med WHO. Men det allra bästa är pulshöjande 30 minuter om dagen. Yes. Varje dag eller? Ja. Och helst ska det vara 45 minuter. Och springa är bättre än att gå snabbt och sådär. Så det är riktigt pulshöjande som får de här mätbara effekterna på hjärnan. Men sen skapas det ju endorfiner och så vidare som gör att du mår bättre rent. Alltså du får biologiska påslag helt enkelt. Och det är det som är så spännande. Så det är därför man ska komma till campushallen in the first place. Jättebra. Tack för intervjun. Ja, tack så väldigt mycket.